Постоянно два раза сходит, и да, и такие здесь.
Сейчас, значит, идем сразу. Спасибо.
Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Daniela! Please mind the gap between the train and the platform when you exit the train. Не хочу Tipo, fue, tipo, tal.
Let's go.
Train.
Det här var så spännande.
jobbar för att du är så mycket choklad så att jag får liksom övriga chokladsträckor och övriga. Yeah.
Jag är på samma idé.
Yeah.
Thank you.
Nästa, Nynäshamn. Slutstation.
Dan 0. Dobry, tam mieli problem.